Vad gör du? Jag tror ju att vi skulle byta. Jaha, vi har ju telefonen med här då. Kör vi in, runda! Yes! Här är vi runda! Kör!
Thank you.
Vem får den då? Nu kör vi! Nu kör vi! Bra bit! Ja! Okej, sen bort! Bra, nästa! Bra, bra, nästa! Nu var det klart. Nu måste jag sätta.
Ja, det är en
Are you there?
Yeah.